Yo, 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 what's up, people? What's up, what's up, what's up, what's up? Det är det. Då fortsätter vi med lördags PvP. Och jag körde 1v1. Jag gick sådär, men jag avslutade med 3 vinster i rad. Så ja, då kör vi 2v2. Ingen menar vänta. Kör hårt som fan. 1, 2, 3, 10. Då kör vi. Och jag har uppgraderat mitt plan, den gröna. Se hur det kommer sluta. Jag tror den är rätt stark nu. Han brukar ju få den rätt ofta ju. Så nu jävla kör vi. Men den är ju maxgraderad. Nästan. Nu jävla ska vi se. Den är väldigt mycket uppgraderad, så om det hjälper. Ja, det gjorde det lätt. Och sen S-et på detta nu. Oj, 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 oj. Och sen vilka homiesar jag har. Han har fet plan också. Kom igen nu. Kom igen, for God's sake. Oj, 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 wave 4. Kom igen, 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 kom igen. Wohoho. Okej, ta den då. Bara för skojs skull. Wow. Åh oh, nej, fuck. Min kompis är dead. Det här var inte bra. Men det trodde jag fan inte. Okej. Uff. Level 3 på bossen. Det är fan inte det bästa alltså. Absolut inte på denna bossen. Man, for God's sake, just die. Holy, holy, holy. En lur i den här jävlarna alltså. Men kom igen, vad fan. Vilken jävla wave är de på då? De är på samma som jag. Åh, shit, han var på wave 9, din jävel. Japp, det här var synd. Fan. Okej, då kör vi igen. 1, 2, 3, 10. Here we go. Ja, det var fan inte roligt. Det får jag nu. Det går ju liksom inte riktigt att lita på det. Får jag antingen Andrej. Nähä, nu försvann den jäveln också. Come on, come on, come on, come on. Jaha, det var ju inte det bästa. Åh oh, nej, fuck. Det är ett hål. Men. Nej, jag ska fan inte chans att jag behålla den gröna här nu. Åh, han är defeatad. Yay, skadeglädje. Off, oj, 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 vad det var nära. Men nu kör. Nice, nice. Vi leder. Helt okej. Okay. Den här jävla banan var svåra. Kom igen, wave 4 på vapnet. Men shit! Wave 4 säger jag. Jag menar, vapen 4. Men kom igen nu. Vapen 5, det är okej. Okay. Åh oh, nej, boss på vapen 5. Och han är död, yes, yes, yes. Hans kompis är död. Och vi lever än så länge. Vi är bara 5 och 6, kom igen nu, kom igen nu. Fan, vi måste vinna nu. Ah! Jag klarade mig, men missade den jävla vapenuppgraderingen. Holy, holy. Fan, kunde jag missa det nu. Shit, han var ju lite farligare nu. Annars brukar han inte vara så jävla farlig, denna. Holy, holy. Yes, han död. Nice, nice, nice. Det där var en victory. Yes, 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 yes. Here we go. Då kör vi igen.
Oj, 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 så ska det vara. Jag vill ha tillbaka mina 3 stjärnor. Okej, kom igen. Kör igen. Du, jag vågar inte ens gissa på vem fan det är som börjar, för att den gör lite som den vill. Sen när vi kommer in. Då kör jag med Taras. Johan Mitaras, here we go. 2v2. Slut med jävlarna nu. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Shit, vad långt han följde efter. Det är mitt plan, det är bra, det är bra, det är bra, det är bra. Nice. Wave 3 är jag på, vad fan. Det är bra, det är bra, det är bra, det är bra, kom igen. Fan, de leder ju. Kom igen. Åh nej, min kompis är död. Fuck, det var inte bra. Shit, vad snabb han är nu. Han är nog på, han är pumpad som in i helvete. Fuck. Ah man, for God's sake. Det var nära, kom igen, nu kör vi igen. Here we go, 2v2. Come on. 2v2. Here we go. Nej, de andra 3 är likadana, men inte jag. Okej, de leder. Wow, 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 så är det när man inte håller sig undan. Det var lite bättre plan. Mer nu. Trean har jag nu. Vapen 3, wave 3. Oh, nice, nice, nice. Kom igen. Wow, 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 wow. Det där var nära. Yes, de är döda. Eller han är död på wave 3. Fan vad nice. Fan vad nice. Och jag hatar när de kommer från sidan. Wow, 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 wow. Uff. Vilken jävla tur du hade. Det här finns ingen tur. Bara skicklighet, kom igen. Ah, wow, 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 wow. Men dö lite snabbt. Nu, ah, vad fan. Blä, bajskård på dig. Kom igen, vi leder fortfarande. Men Tarik, kom igen nu Tarik. Fan, de är på wave... Wave 9 nu är han. Ja, just det, jag är på 6:an. Den andra upp på 3:an. Jag sa, kom igen Tarik. Kör mannen. Heja Tarik, heja Tarik, heja Tarik. Go, go, go. Kom igen nu. Kom igen. Tarik, Tarik, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, for God's sake. Och detta var ett fett plan ändå, faktiskt, bossen. Okej, han är på wave 12. Den andra är på wave 12 också. T12 är min och den andra är på lite mer. Ja, så det handlar liksom... Ja, om det inte är äkta, just det. Dör han nu så vinner vi ändå. På den andra dog wave 3. Så det är nog vi som vinner ändå.
Venom. Come on, mate. Wave 4. Yes! Vi är ifrån nu, han är wave 15. Yes! Och T7 istället för han landar på 5, det är perfekt. Oh my god, it's a victory! Och jag har 3 stjärnor nu! Oj, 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 oj! Ah, det var fan inte dåligt. Ah, nu är jag så jävla nöjd. Jag tror jag avslutar det här. Så ses vi igen på NVS3. Den där lär inte vara lätt, men nu är det nice. Glädjen, oj, oj, oj. 2 vs 2 och jag får tillbaka mina 3 stjärnor. Aj, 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 aj. Tack för denna gången. Och ja, ni vet. See you later, people. Bye, bye.